Ser alla utomjordingar ut som du? Nej, en del har ljust hår. Andra har uppnäsa och en del har sneda ögon. Finns det gröna gubbar också? Ja, men bara på Mars. Herregud, mina barn! Melita! Melita, kom! Men, lägg av, vad är det? Klä på er, vi ska härifrån. Vad snackar ni om? Vi firar julen i stan istället. Hemma i vårt trygga hem. Nej, varför det? Vi vill inte åka hem. Fort, kom nu. Detta är en krissituation. Det är så att ni har sett något ovanligt. Som några spöken eller så. Hej! Nej! Adå. Nej! Hej! Stopp! Abakadabra! Belzebub! Halleluja! Kom hit, Ogar. Fort. Du undrar, passerar inte saltet. Akta er. Hoppa över linjen, saltet. Likhädan. Undande. Bort. Bort på dig. Så. Off. Ursäkta om jag stör. Men ska vi hugga granen snart? Så. Och sen hänger man en massa små kulörta saker i grenarna här och här. Och sen lägger man en massa paket här under. Så, små paket. Och sen dansar man runt. Och sen så slänger man ut den. Ha. Varför är man så? Det är tradition. Mår ni bra där borta? Har du märkt något? Nej. Vadå? De kan ta sig in genom nässpårarna. Och ta över själen. Man får inte andas. Inte andas. Då blir man någon annan. Nu kommer han. Lite glögg? Mm. Är du kvar? Jag menar, är du du? Ja. Ja, ja. Och du? Är du du? Jag tror det. Du. De verkar fortfarande lite spända, tycker jag. Du vet, Staffan. Jag tror jag vet något som kan få dem att slappna av. Hejsan. Vill du hänga med och läsa Fantomen? Nej, för barnsligt. Tjena, gullet. Vad gör en prinsessa som du på ett slott som det här? Skitbra. Men vänta. Hon kan ju läsa tankar. Ska jag säga det eller tänka det? Om jag har kastrullen på huvudet kan hon inte läsa mina tankar. Det är bra. Fast hur säger man det? Det är mycket lättare att bara tänka det. Hej, Ivar. Ska inte du vara med och klä granen? Va? Fantomen, vad är det? Nej! Det var inte det jag skulle tänka. Tanken var att jag skulle tänka en annan tanke. Och så kom jag att tänka på den tanke jag inte skulle tänka. Jag har öron också. Visst. Kan inte vi ha celle? Celle? Vad är det? Man har sällskap liksom. Man är tillsammans. Som kompisar. Fast kille, tjej. Liksom. Jaha, du menar så. Jeko.
Är inte det där fusk? Titta, det är så typiskt, Staffan. Alltså. Han har alltid varit en så oerhört dålig förlorare. Nej, men herregud, det är ju mänskligt. Eller hur? Han måste ju vara en god vinnare också. Leif här, han blir alltid så mallig när han vinner. Det blir Sean också. Mallig! Ja, den där visan har man ju hört till leda, va? Det är intressant. Leif, var det så? Just det. Jag är ingenjör. Nej, vad spännande. Tycker du det? Vill du se min parabol? Ja, gärna. Den är på taket. Åh. Oh. Typiskt Leif. Han tänker bara på arbete. Ja, det är typiskt. Ja, Staffan heter jag. Ja, Astrid. Astrid Olsson. Jag är tandhygienist. Vad jobbar du som? Jag har just slutat. Jaha, så du är pensionär? Ja, ja, det kan man kanske säga. Staffan verkar komma bra överens. Då får vi stanna vid julafton. Perfekt. Du stannar väl också, Leora? Om jag får. Det är klart du får. Är det där en tomte? Nej, det är en nisse. Varför har ni inte flyttat på satelliten? Det går ju inte. Så ni tänker inte flytta på satelliten alltså? Nej, just det. Skyll er själv. Då blir det inga julklappar. Va? Ni hörde rätt. Det blir en klapplös jul i år. Inga paketer. Ingenting. Noll. Zero. Varför då? Den stora mannen med skägget, ni vet ju. Han kommer inte fram med sin släde. Titta här. Satelliten ligger här. Här är vår tomte. Här är skägget. Och här är hans släde med alla paketerna. Och han ska köra den här vägen. Som ni ser, smack. Satelliten i vägen, den borde ligga här. Men nu ligger den här. Men kan han inte köra lite vid sidan av då? Va? Kör lite vid sidan av? Det är inte bara köra lite vid sidan av. Han har kört exakt samma väg flera hundra år. Var det därför vi skulle flytta på tv-satelliten? Men varför sa han inget om det från början? Jag trodde bara att jag skulle hjälpa pappa att få bra bild i tvn. Ja, skyll ifrån dig. Gör det bara. Men hur ska vi hitta en raket till imorgon? En raket? Ja, förra gången du var här sa du att vi behövde en raket för att skjuta upp språk. Så han kunde flytta på tv-satelliten. Har du glömt det? Jag kan inte hålla reda på alla detaljerna. Glada laxen till gröna jägaren. Jag kommer ut. Det där fixar ni. Ni vill verkligen att den där tomten kommer, va? Det är klart. Då ska jag försöka hjälpa er att flytta på satelliten. Va? Ja, men hur ska du göra det? Tomten sa att vi behövde en raket. Jag har min täckad myr. Va? Täckad myr? Vad är det för något? Det är en sån som jag ska åka hem i. Åka hem? Ni är verkligen rara. Ni har tagit emot mig som en i familjen. Men ni förstår att jag har också en familj. Hemma på Mjölkvägen. Jag har inte träffat dem på över 200 jordår. Så det är dags nu för mig att åka hem. Jag flyttar på satelliten på vägen. Men vi skulle ju ha celler. Ivar, om du verkligen vill ha celler med mig, då måste du låta mig åka. Jekko. Okej.